här för att ge stöd till alla kvinnor, alla ungdomar och hela folket i Kurdistan och i Iran. För att de dödas av den islamistiska maffiaregimen och de har ingen talan. De demonstrerar i Iran utan några vapen. Men de slaktas på gatorna. Det är inte bara massa, det finns tusentals människor, kvinnor, män som blir behandlade på det sättet just under de där dagarna. Och inte bara det, liksom. Det här är den lilla minsta som vi vet från det som händer där nere. Varenda litet steg är viktigt. Vartenda inlägg är viktigt. Varenda människa är såklart viktig. Så att jag fick någonting ifrån nu när jag skulle åka hit och uppmuntrade folk att åka hit. Ja, men det sker otäcka saker runt hela världen. Ja, det gör det. Men det, vilket är förfärligt, men vi måste uppmärksamma och ta ett steg i taget och göra någonting. Vi får inte bara bli maktlösa. För att vi tror på friheten, vi tror på att sanningen och kärleken och friheten ska segra. Att varje kvinna ska kunna få ha rätt att dansa och sjunga, som jag hör också att de inte får där. Det kommer att brytas snart, men det är dödsryckningarna ifrån terrorismen, tror jag. Det går inte att beskriva det faktiskt. Jag är stolt. Och särskilt över er också. Sverige folket som är här just nu. Från mina ögon så önskar jag en av de bästa på jorden faktiskt. Nästan 175 eller 157 nationaliteter här.